heter Helena Fagertun och är konferencier under helgen. Och Textival är en litterär aktör i Västra Götaland som startade 2007 och verkar i spänningsfältet mellan konst och litteratur. Förutom festivalen så arrangerar Textival även bland annat programserier, residensprogram, workshops och konstvandringar. Omsorgen ska ges som en gåva som inte kräver en gengåva, skriver Jonas Brun i diktsamlingen Omsorgen. Och i romanen Betydelsen av kärlek frågar sig Helena Granström om det finns någon möjlighet till kärlek bortom ägandebegäret. I Carl Daniel Törnqvists diktsamling Himlen inleds med orden: vården kommer, så värnlösa, så värnlöst mycket här. Och Carl Daniel Törnqvist debuterade förra året med diktsamlingen Himlen på Norstedts. Himlen nominerades till Katapultpriset och belönades med Jan Fridegårdspriset. Helena Granström är författare, kulturskribent och matematiker. Hon debuterade 2008 med Alltings mått på ruin och har sedan dess utkommit med ett flertal verk i olika genrer, senast med Betydelsen av kärlek på Weyler 2020. Hon skriver för såväl Expressen som Svenska Dagbladet och tilldelades förra året Harry Martinsson-priset. Jonas Brun debuterade 2004 och har gett ut ett antal romaner och diktsamlingar. Och hans senaste heter Omsorg och utkom på Pequod Press 2019. Även han har tilldelats ett flertal priser för sina böcker, bland annat Marek Andres minnespris. Och vid sidan av författarskapet är han verksam som psykolog och i dagarna aktuell med sin nya bok, memoaren Hon minns inte, om en moders demenssjukdom. Och samtalsledare för detta samtal under rubriken Omsorg, kärlek är Elisabeth Hjort som är författare och lektor i litterär gestaltning vid HDK Valand. Hon debuterade 2008 och har därefter gett ut ett flertal böcker. 2015 disputerade hon med avhandlingen Förtvivlade läsningar, litteratur som motstånd och läsning som etik. Och tidigare i år utkom essän Mutant på Glänta. Och jag överlämnar ordet till dig, Elisabeth. Det känns väldigt roligt och fint att få prata om omsorg med er idag. Jag har faktiskt kollat av så att det är okej med alla att vi ska prata om omsorg inom ramen för det här stora liksom arbetstemat. Och hur vi gör, det återstår att se. Men väldigt fint att få ha läst era böcker och att få höra er samtala och kanske även falla varandra i talet. Det är helt okej. Men jag vill börja med, och efter de här citaten som vi hörde, vända mig just till den här diktsamlingen Omsorg, där du, Jonas, skriver: omsorgen är en möjlighet exakt lika stor som sin nödvändighet. Och i den här boken så är ju omsorg ett arbete, men det rymmer allt ifrån passion och begär till trötthet och leda. Och varför tycker du att det var intressant att undersöka omsorgen litterärt? Alltså det var väldigt mycket slump att det blev den här boken. På mitt första psykologjobb så satt jag i fikarummet med en kollega, en äldre psykolog. Och så sa hon: förut så sa vi att vi jobbade i omsorgen. Och när hon sa det ordet, omsorg, så var det som att det liksom öppnades ett fönster i mitt huvud. Att säga, just det, omsorg. Nu är det mitt jobb. Och så började jag också fundera över det, att arbeta med att ge omsorg. Vad gränserna går för det, vilken omsorg som man kan förväntas ge och inte förväntas ge. Och när jag började tänka på det här med omsorg så började jag också se omsorgen i min övriga tillvaro. Omsorgen som jag hade fått, omsorgen som jag gav min mamma som var sjuk.
Och på något sätt var det som att det där bara breddades, att jag också började tänka så här, men man kan ge om, liksom man kan visa omsorg om ting, om berättelser. Så att det var liksom det ordet som öppnade för boken. Men och jag tänker du, Carl Daniel, du har ju också en av dina spelplatser i din diktsamling är ju omsorgsplatsen eller vården. Du drar liksom in läsaren i en virvel, men samtidigt så är det en rytm som där människor rör sig skuggligt, vi trögflyter genom korridorerna. Och det är någonting med det där att skönhet och avhumanisering liksom samexisterar på de där platserna. Och jag undrar hur det kommer sig att du valde liksom vården som, alltså vårdens bilder, vårdens rörelser och ljud som din första, för din första bok. Jag tror att det handlar nog om att det var liksom också i en avsaknad av språk. Att många liksom som jag vårdade inte hade språk. Och att det var en annan sorts kommunikation som behövdes. Och sen är ju vården en väldigt pratig plats, eller kan vara det. Och det var ju också en... Så det var ju det där liksom spänningsfältet att det är väldigt pratigt och sen när, måste det vara extremt uppmärksamt för att snappa upp vilket behov som behövs i en viss situation liksom. Men vi kan återkomma till det, tänker jag, med pratet och tystnaden. Helena, i din bok Betydelsen av kärlek, där just den frågan är huvudnumret. Den handlar ju om skilda verkligheter, parallella kärleks- och vänskapsrelationer, kvantmekanik. Men den är liksom ett filosofiskt arbete i sig. Och... jag undrar, du ställer den här frågan om det på verkligen med analytiska medel går att röra vid känslans djup. Och det är någonting som du håller på med genom boken. Och hur kommer det sig att du ville liksom själv ta itu med kärleken på det där sättet? Jag tror att den drivande frågan när jag skrev den där boken, och då hade det varit den drivande frågan under en tid. För väldigt mycket jag hade skrivit hade att göra med... Alltså den frågan var ungefär så här, existerar ömsesidighet? Alltså finns det situationer där jag inte bara projicerar mina begär eller mina känslor på någon annan, utan där min känsla faktiskt säger någonting väsentligt också på något sätt om den andres inre verklighet? Där det faktiskt finns en koppling mellan det inre och det yttre i någon slags verklig mening. Och det även om jag ska säga att omsorg var något begrepp som var frånvarande när jag skrev den här boken. Men kanske, jag tänker ändå att ömsesidigheten är någon slags... kanske kärnpunkt också när man riktar blicken mot vårdsituationer som ni båda på olika sätt närmar er. Alltså, om man tittar på samtiden där då, som så många andra områden i livet, även vård är någonting som nu anses kunna utföras av en maskin på samma sätt som lyssnande anses kunna utföras av en maskin. Det finns en massa olika sådana i grunden mellanmänskliga företeelser som vi nu säger är möjligt att för en maskin att utföra, så att säga, bara genom att imitera den verksamheten på ett tillräckligt trovärdigt sätt. Så tänker jag att begreppet omsorg bär, alltså det bär i sig på någon slags motstånd, tycker jag, mot den rörelsen. Det finns, till skillnad kanske från, för vi har ju i övrigt en ganska så här materialistisk syn, tror jag, på vad det innebär att vårda någon, till exempel. Man utför vissa handlingar, vissa praktiska handlingar, och de kan liksom betraktas som mekaniska sysslor nästan. Men i begreppet omsorg tycker jag att det finns en antydan om någon sorts faktiskt ganska ihärdig subjektivitet, att det faktiskt måste finnas någonting på insidan av den som utför de här handlingarna också. Att det finns
Så på det viset knyter den, alltså genom den här frågan om ömsesidighet, så kan man kanske knyta den till begreppet omsorg. Men det var den frågan som drev när jag skrev den här boken. Men för att bolla tillbaka till det, Karolina, då jag tänker liksom att när du säger så här att ja, men det finns en språklöshet, och så finns det samtidigt ett, som du säger, pladder eller ett språk som är en förblödning, tror jag du skriver. Och att på något sätt så, i den här boken där, ja, men ett klassperspektiv samexisterar med ett existentiellt perspektiv. De kanske alltid samexisterar eller sammanfall. Men vad är det liksom som händer med språket för en skrivande i den där miljön? Ja, det var en bra fråga. Menar du, alltså, jag kanske eftersom Helena nu var inne på den, alltså att det finns två sidor av på den här omsorgssituationen. Om den skrivande är en lyssnande sida. Det finns också någonting, ja, men det kan vi återkomma till, men det finns någonting som är liksom en praktik där den som ska lyssna stänger ner. Men när den som lyssnar liksom lyssnar för att skriva. Nej, men det är en väldigt bra fråga. Jag tror att det har med, du använde ordet rytm tidigare, att det är här att det är klart att jag inte liksom kunde så här, i en specifik situation anteckna, utan den vården behövde ju bli kropp liksom, återförkroppsligas på något sätt. Så för att jag tycker att det är en märklig rymd liksom. Och skrivande tedde sig som ett bra medel för att närma sig det där. Liksom. Jag tänkte på att det var intressant att du sa att vården så mycket är språklös. Och det är också min upplevelse. Och att det samtidigt finns ett väldigt specifikt vårdspråk som har att göra med det här rationaliseringen av språket. Eller liksom av vården, som du var inne på, Helena. Och det var också en ingång för mig att skriva den här boken. Att det var också som att jag fick tillgång till ett nytt språk. Inte ett språk som jag kanske ville ha eller tyckte om, men nu hade jag det. Och så försökte jag göra någonting med ett ord som biståndsbedömare. Att det blev också någon sorts liksom längtan i mig att använda det här språket. Det är nu en tanke som jag får bara, så det som den här professionaliserade omsorgen på ett sätt döljer då, om man tänker på omsorg på en mer privat mellanmänsklig nivå, så På det ytliga planet kan man tänka att viljan att ge omsorg eller oviljan att ge omsorg handlar bara om hur pass lyhörd man är eller hur pass villig man är att vara vänlig mot sin omgivning och sådär. Men jag tänker att det finns en aspekt av omsorgsgivandet som kanske glöms bort, som heter innebär en, på det här mellanmänskliga planet innebär en ganska stor sårbarhet, skulle jag säga. Att jag dels så gör jag mig en föreställning om den andres behov eller önskan, och sen så vågar jag också på något vis agera ut tron på att jag har någonting som den andra vill ha och behöver, och att jag kan ge det till den personen på ett sätt som blir rätt för dem. Och så att det finns en, på ett sätt tror jag att man är sårbar när man tar emot, men man är också sårbar när man ger på något sätt. Och det är också en aspekt av omsorgsgivandet, tycker jag, som ju måste på ett sätt maskeras, eller hur, i den här ritualiserade nästan eller professionaliserade vårdsituationen där. För det är väl en intressant fråga som jag tyckte att jag tänkte på när jag läste era böcker. Alltså hur man är, till exempel om man är psykolog, så är man ju inte där som privatperson. Det är en så att säga helt bärande komponent nästan av att vara psykolog. Att din patient ska aldrig behöva bära ditt mänskliga lidande, så att säga. Utan du måste på ett sätt vara omänsklig. Å andra sidan är din mänsklighet det enda som du har att tillgå som instrument för att hjälpa. Så hur drar man den gränsen när det gäller just i relation till omsorgsgivandet?
Alltså man är ju medveten om att gränsen finns där. Men jag skulle säga att den är rörlig. Och att det också uppstår i mötet hela tiden. Och att ibland behöver den förflyttas för att det ska vara möjligt att göra någonting alls. Men absolut. Jag tänker också på att villkoren för det där. Det jag tänkte på innan tror jag var det där. Jag lyssnar tills det ser ut som att jag lyssnar. Det finns en sån mening. Alltså att det finns någon slags vårdandet eller omsorgsteknik, men som också kanske är någonting som en gräns förflyttas av, på grund av yttre villkor. Det här planeringsverktyget som är närvarande i din också vårdkritiska diktsamling. Att, alltså det finns någonting som är just det där ömsesidiga och där gränser som är bra kan upprätthållas, men ibland så finns det också i din, alltså någonting har liksom, någonting har pressat för hårt mot den gränsen. Jag tänker på en sak som jag noterade i alla böcker är ju att det finns ju också det här förblandningen eller sammanblandningen på något sätt. Jag tänker på jaget och Amelie till exempel. Hur Amelies ångest liksom blir på något sätt jagets ångest. Att och också i din bok, Jonas, att det finns partier där det osäkras lite det här jaget. Tänk på den här grus. Det är en dikt som slutar med grus fylld mun. Mm. Just det, att där är det nästan som att... Just det, det jag skriver om trötthet som ju också är ett sånt här gränstillstånd. Ja, just det. Så att jag tänker att den där förblandningen eller sammanblandningen kanske också att det blir så liksom att när om gräns, alltså att gränsen kanske brister. Och det är intressant att för det är ju också, det finns ju en kärlek i det liksom också. Tänker jag. Att man är i det där utrymmet och undersöker var gränserna går. Liksom. Så. Just det, för de som inte då har läst betydelsen av kärlek. Amelie Spetz-Rosén är alltså en läsare eller lyssnare som hör av sig till berättarjaget och ställer frågor och är väldigt, väldigt oroad helt enkelt. Och den här brevväxlingen som är ensidig driver egentligen, kan man säga, hela boken. Det är ju en fråga som jag vill ställa. Varför slutar inte jaget och läsa de här breven? Jag kanske, precis som du är lite grann inne på, för att hon på ett sätt brottas med samma frågeställning som har att göra med liksom relationen mellan modell och verklighet på ett sätt. För att min drivkraft för att skriva den här boken var just att liksom gå djupare in i frågan om ömsesidighet, men jag gjorde ju det då genom att ta avstamp i en specifik tolkning av kvantmekaniken som brukar populärt kallas för många världar-tolkningen, som formulerades av en amerikan som heter Hugh Everett 1957, tror jag att det var. Den går igen, i princip går den ut på att verkligheten hela tiden förgrenas i ett otal parallella verkligheter helt enkelt, och vi upplever inte det, för vi kommer alltid bara befinna oss i en enda gren, men hela tiden så mångdubblas verkligheten. Det är ett antal yrkesverksamma fysiker som så att säga sysslar med den här tolkningen dagligdags och baserar beräkningar på den, och den är inte särskilt ekonomisk i sina konsekvenser, men den är liksom ganska ekonomisk i sina antaganden, och den är matematiskt liksom väl underbyggd, får man säga. Så att det här är en av de etablerade tolkningarna av kvantmekaniken helt enkelt. Det är den här Amelie Spetz-Rosén som riktar desperata brev till berättarjaget gör, till skillnad från de allra flesta fysiker som dagligen så att säga ägnar sig åt den här tolkningen, är att ta den på allvar och läsa den från ett mänskligt perspektiv. Och hon ställer sig frågan, men om allting som kan hända, om allting som är fysiskt möjligt sker i något universum,
och jag sitter här och tar hand om mitt nyfödda barn, då betyder det att det finns ett annat parallellt universum där jag misshandlar mitt nyfödda barn. Det finns ett annat parallellt universum där jag dödar mitt nyfödda barn. Och hur kan det då ha någon mening att jag tar hand om mitt barn i det här universumet? Så att hon drar den här, hon följer den här matematiskt välgrundade teorin till dess spets och blir oerhört oroad av det. Och på något vis så tror jag som sagt att hennes oro blir jagets oro. Eller det är lite grann så berättelsen är uppbyggd, precis. Så den här pinfärska boken, Jonas, om jag får tillåtelse så berör den också. Absolut. Hon minns inte. Den rör ju verkligen betydelsen av kärlek. Och där skriver du då. Den handlar ju, som Helena sa, om att älska någon som gradvis försvinner i demens. Och där skriver du: kärlek är en fälla, en boja. Och alltså, liksom, finns det kärlek som inte är en fälla i längden? Och kanske hör det ihop med frågan också om kärlek, eller om omsorgen som att ge en gåva och inte vänta något tillbaka, men kan det också vara att få en gåva eventuellt? Ja. Mm. Så just den meningen är ju också i en kontext, det här med att kärleken är en fälla, att det handlar också om att vara helt utarbetad av att ta hand om någon som inte klarar sig själv i 10 minuter. Och jag menar, då, jag menar, ställde i alla fall jag mig frågan så här: varför gör jag det här? Varför stannar jag kvar här? Varför står jag ut med det här? Jo, men för att jag älskar den här personen. Men vad är det då? Och där kommer ju också frågan om ömsesidighet. Den blir ju väldigt akut när någon är dement. Och som i min mammas fall till sist inte alls kan kommunicera. Inte kan möta en blick. Och det jag landade i var att det spelar ingen roll. Jag kan ändå inte gå härifrån. Det är omöjligt. Även om jag inte får någonting tillbaka, så går inte det. Och det bygger ju på att vi hade en historia, förstås. Så jag kan tänka det här med liksom omsorgen och ömsesidigheten, att ibland är den kanske inte alls ömsesidig, men det ändå finns den. Och det säger väl någonting om att den aldrig helt kan kvantifieras. Ja, det jag tänker är gemensamt för era böcker, det är att det finns en enorm omsorg i skrivandet. Och att oavsett om det handlar om hur en människas historia ska berättas eller var dikten ska ha sina frågetecken eller med vilken noggrannhet en tanke ska följas till sitt slut, så är det ju liksom omsorgen, den skrivande omsorgen som blir så tydlig. Och hur, alltså, tänker ni själva någon gång på skrivande som omsorg? Och hur tänker ni om omsorg i förhållande till de kollektiv, individer, historier som är ert material? Liksom? Vill du börja? Eller vill du säga något? Det finns också en väldigt fin berättelse om en person i en del av som du återberättar. Liksom. Men också kollektiv som du gestaltar. Nej, men jag tänker lite på det här, jag kommer tänka på en sak som när Lars Ahlin skickade in en bok till Bonniers 39, så ville han ha som motto en sida ur en psalmbok från 1800-talet. Och så står det någonting i stil med så här: bed för dem som var du fattad av Guds vredes hand. Jag tycker,
Och jag tyckte det var väldigt fint. Och så. Så att jag, det är. Och jag kan hata mig själv när jag glider för mycket in i mig själv liksom, så här. För att den risken tycker jag finns när man skriver. Och hur ska man ja, så det där måste jag alltid liksom försöka krossa på något. Jag vet inte alls om jag svarar på din fråga. Det var väldigt fint svar tycker jag. Och att ja, om åtminstone en läsare kan identifiera den stora omsorgen som är framskriven, så är det också intressant att höra hur en som författare tänker om omsorgen om individerna, personerna, karaktärerna. Ja. Kanske i din senaste bok så tänker jag, Jonas, att den frågan nästan dyker upp på varje sida liksom. Mm. Jo, nej, men att skriva den boken var ju någon sorts omsorgsarbete. Både en omsorg om mig själv förstås, för att det var en fruktansvärd upplevelse som jag behövde hantera. Men också frågan om så här, men hur pratar man om det hopplösa? För demens är ju också hopplöshet. Det finns ingen bot. Det finns ingen utväg. Det går bara åt ett håll. Ja, men jag kanske i alla fall kan försöka göra det med omsorg. Det kanske går. Och också på som någon sorts väldigt, väldigt enkelt motstånd på det jag pratade om. Det är liksom vårdens kvantifierade språk. Att så här, men jag förstår varför det behövs. Det går inte att organisera vården utan det. Men det finns hela tiden en baksida, en glidning. Någonting som inte fångas in och som man kanske liksom tillåter sig att blunda för när man instrumentaliserar någonting. Ja, att jag skrev kanske kunde vara motsatsen till det då. Jag kan säga något som kanske inte heller är ett svar, men det jag kan säga det jag kom att tänka på när du ställde frågan som jag nu har glömt ur en löd. Alltså apropå då ömsesidighet och den frågan som jag tycker att jag har hållit på med i skrivandet ganska så länge nu. Min starkaste erfarenhet av det var ju när jag fick mitt första barn. För då, så från att ha varit så här, att känslan är en sorts problem. Alltså känslan är någonting som snarare hindrar mig i min tillvaro. Om jag bara kunde känna mig lite gladare så skulle jag alltid vara jättebra. Om jag bara kände så här så skulle det vara perfekt. Det var första gången i mitt liv som jag kände att känslan var så fullständigt pålitlig. Och att den också hade en direkt funktionalitet. Den hade en direkt koppling. Vad jag kände var rätt var också det mitt barn behövde. Och den känslan var så fullständigt övertygande att det var... Ja, det fanns inget annat alternativ än att överlämna sig fullständigt till den. Däremot framstod det som väldigt skrämmande om man skulle börja hålla på och mixtra med och ifrågasätta den. Då skulle det varit mycket mer skrämmande. Men den här känslan var så stark. Och det slog mig när du ställde din fråga. Att den enda, nästan andra gången som jag har upplevt en sån stark känsla av rätt och fel är när jag skriver. Alltså den här oerhört starka känslan man kan ha av att en mening är rätt. Eller att en formulering... Och det vet jag inte om det handlar om så riktigt. Men det är i alla fall en väldigt stark... Och förstås alldeles kanske omotiverad, men en stark och oförklarlig känsla i alla fall av rätt och fel som jag tycker finns där. Det finns en ordtrio, Karl-Daniel, i din diktsamling som lyder ömhet, mildhet, anständighet. Alltså, vad är det som gör att de där orden får en sån stark betydelse i sammanhanget? Är det liksom för att de liksom dyker upp där mitt i pladdret, eller? Ja. Det är det. Ja. För det där tänker jag också är så intressant, hur de där spänningarna även i din diktsamling, det prosaiska som du var inne på, det här med boendestödjare, planeringsverktyg, högfungerande autism, allt det där liksom.
är ju på någonting sätt som gör att de här vidgade vyerna av himlen som inte har något tag, alltså de där, är det liksom, finns det, har omsorgen också någon slags potential på det sättet, det där prosaiska i det, som kanske kärleksskildringen ibland saknar, jag vet inte. Ja, absolut. Så skönt att bara kunna helt ledande. Men också så skönt att bara kunna säga ja. Nej men absolut. Ja. Nej men alltså som jag var inne på att jag skrev den här boken var just alltså det handlade om att få syn på någonting. Som hade att göra med sig, men vad är viktigt? Vad åt vad riktar jag min omsorg? Ja men det är inte alltid. Alltså himlen. Så. Det kan också vara en kaffekopp, men jag menar... Men den här dubbelheten i det här rationaliserade språket som ska bära om, sen tycker jag finns det här omkvädet i din bok, är det vården kommer. Och det framstår ju längre boken fortskrider, desto mer hotfullt framstår det där, tycker jag. Alltså, har du tänkte du på det som att det var, att det finns en dubbelhet i det? Det är både ett sorts löfte om hjälp, men som sagt också en sorts ett starkt hot. Vad hade du för tanke när du skrev? Ja... Och jag tror att man griper in i den här frågan. Alltså att vården också är en ganska så här komisk plats många gånger. Det är väldigt, och att det är ju bara, det är liksom det där luftet och hotet på något sätt som det är liksom både och så. Ja. Men för att koppla tillbaka till det du sa tidigare, Elena, det här med liksom omsorgens ömsesidighet och hur man vet liksom att det sårbara är ju att vara den som ger omsorg. Grejen är ju att man vet ju inte. Det där består själva sårbarheten, skulle jag säga. Ja, precis. Att man, och ändå så ibland måste man försöka, och man kanske måste försöka någonting som inte... Ja, man inte skulle ha liksom försökt i en annan situation, för att det är bara... Ja, du föregrepp lite min nästa fråga som också handlar om det humoristiska. Jag tänker att när en står i kulverten och vården kommer, att det är också väldigt, väldigt, väldigt roligt. Liksom. Och jag tänker också att jag skrattar när jag läser din diktsamling om saker som behöver omsorg som man inte tänker på först. Till exempel kusiner, laminat, lunch. Och jag tycker också att det är komiskt, Helena, när du liksom den här besattheten i städningen när den här konstnären ska komma, och liksom också det är på något sätt väldigt prosaiskt och samtidigt, ja, det är skit mycket som står på spel liksom. Och då tänker jag att liksom omsorgen kanske inte heller, det är omöjligt att bara vara i den här, ja, höga omsorgen menar du, eller? Ja. Eventuellt. Eller åtminstone tycker jag att... Men nu har vi då talat om omsorg som är ganska asymmetriskt. Nämligen att någon är den som ger omsorg och någon tar emot. Ibland är det en person som inte har något språk eller som tappar sin person och så vidare. Och då är vi också inne lite grann på det här med svaghet och styrka. Och då har jag en fråga till Helena, ja, speciellt. Som handlar om kärleksparadoxen som finns på sidan 70 i din. Och jag tänker att du kräver en del arbete av din läsare. Men för mig är det absolut här som det blir helt obegripligt. Jag kan inte förstå den här kärleksparadoxen. Det tycker jag låter jättebra för dig. För jag tror att det är ett stort problem för de som förstår den. Eller jag tänkte att det är nog en av nycklarna till boken. Men ska du läsa högt? Kärleksparadoxen skulle man kunna kalla den. Det som upptog mina tankar. Den som känns vid att den älskar någon blir svag. Men den som visar sig svag är inte möjlig att älska. Ja. Var det någon som förstod? Ja, precis. Ska jag förklara? Jag förklarar. Ja. Nej, precis. Så här. Jag tror att visa svaghet
är en förutsättning för att i verklig mening kunna utöva kärlek. Det tror jag är en självklarhet. Det är inte så lätt att hantera svaghet, tror jag. Vare sig hos sig själv eller hos någon annan. Och jag tror att den lite grann, den formuleringen bottnar i en erfarenhet som jag kanske inte riktigt känner igen mig idag, men som jag tror att jag hade under väldigt lång tid. Att jag var förmögen att känna, kanske skulle jag inte nu kalla det för kärlek just, men attraktion eller intresse för någon som var stark. Men så fort de började tycka om mig så var de inte längre starka utan svaga, och det var som att det fallet tyckte jag var oerhört svårt att hantera faktiskt. Så det är den erfarenheten som jag kanske inte riktigt känner igen mig nu, men som jag har haft i mitt liv var närvarande verkligen när jag skrev den här boken. Och det är väl det som då framstår som en sorts oläslig paradox. Att hur ska man förmå att göra sig svag inför någon annan om svagheten där är outhärdlig? Men och blir det då så att den här, om vi nu pratar om kärlek lite då istället, att den kärlek liksom faller över i omsorg, och det är i så fall en omsorg som en inte vill ha i det kärlekssammanhanget? Du menar om man blev inför den man älskar någon som de behöver ta hand om? Att det blir någonting annat liksom? Ja, jag tror inte att det är en så, det var nog inte en sån praktiskt orienterad skräck, tror jag. Och jag var nog inte framförallt, i den erfarenheten som fick mig att skriva det här, handlade nog inte framförallt om att jag blev svag, tror jag. Utan det var nog svårigheten att se någon annan vara svag. Ja, precis. Alltså jag tänker att vi har ju som en liksom del av någon slags jämställdhetsprojekt kanske, eller någon sorts modernt projekt på något vis, alla de här grundläggande basala mänskliga sysslorna som att, vad vet jag, samla mat, laga mat, ta hand om barn. Successivt har ju de mekaniserats och professionaliserats och sätts på någonting som man helst vill slippa för att kunna leva ett liksom bekvämt och tillfredsställande liv. Jag tänker också när man ser på kärleksrelationer så finns det ju, ser man det ofta som en sorts belastning att vara ekonomiskt beroende av varandra. Det är en belastning om den ena lagar mat åt den andra. Så att man föreställer sig en ren kärlek som är befriad från de här kroppsliga beroendena. Och jag tror att om de, alltså ska man inte kunna vara kroppsligt beroende av den man älskar, så vet jag inte vad. Alltså jag tror att det finns en sån vårdande komponent i all kärlek i längden faktiskt. Jag tror inte att det är någonting som är önskvärt att reducera bort. Och liksom jag tror ju verkligen också då, om jag ska tala med mitt forna jag, att den där förmågan att uthärda sin egen sårbarhet och svaghet är en fullständigt avgörande förutsättning för att kunna vara nära en annan människa överhuvudtaget faktiskt. Det är någonstans lite spännande att det finns en morsgris i Carl Daniels bok. Minns du det? Ja. Jag tycker det är liksom som underbart att det kanske är också där i den där texten där den kan skriva ut jag är, vad säger du själv? Jag är en... Ja. Jag är en morskris. Det finns både sorg och is i det. Just det. Och det där tänker jag också är liksom att en det är väl på något sätt också det med att gå ut med att den kan vara liksom både den som älskar utifrån en massa olika positioner. Det är liksom inte bara utifrån en position. Det är liksom den otroligt starka kärleken till mamma i din bok. Liksom. Den är ju inte jätterepresenterad. Och det gjorde mig glad. Liksom. För att jag tänker att det är motsatsen till det där att säga att ja, eller att försöka vara den som blir älskvärd genom att visa sin styrka. Men jag tänker också apropå det att ni håller på med ett minnesarbete. I din bok så är det ju ett Skogarna i mellersta Finland heter ett avsnitt. Liksom. Och där skriver du också fram en barndom och ett en stor familj kanske man kan säga
Och Jonas, du har också liksom arbetat med minnesarbete på ett väldigt tydligt sätt. Och din huvudperson, rekapitulerar händelsen som ligger liksom lite närmare i tiden. Men vad är det liksom som händer när ett minne blir nedskrivet? Jonas. Ja. Det beror ju lite på vad man vill ha det till. För mig var det ju att lägga någon sorts pussel och förstå någonting om relationen jag vill skriva om. Så här, men var kommer den ifrån? Just det här, så här, men varför är jag kvar här fastän det är så fruktansvärt? Ja, men det beror på allt det här som liksom sprider sig bakom varje händelse som en solfjäder. Så här, för att det finns hela den här historien. Och då behövde jag ju arbeta med den för att den skulle bli begriplig. Både för mig själv och för läsaren. Men det som jag har märkt nu när jag har skrivit klart den här senaste boken som heter Hon minns inte, det är ju också att när jag tänker på min mamma nu så tänker jag nästan inte alls på sjukdomsperioden som är det som är det centrala i boken. Det är också som att jag liksom har spikat fast någonting där. Och det tänker jag, det kommer väl framtiden visa. Så här, vad gör det med mitt minne? Vad tänker du, Carl Daniel, om skogarna i text? Ja, nej men det var... Det finns ett sånt avstånd till dem. Och en ganska stark... Det har funnits en väldigt stark längtan också. Så att... ja. Och mycket skuld också. Känslor av... och skam. Så det var liksom en, det var liksom den här både den här liksom väldigt vackra platsen, men också att det var så rent socialt, så blev det också en laddat på ett väldigt svårt sätt. Ja, så jag behövde hantera det på något sätt. Är det alltid så när en skriver, alltså en som skriver har lämnat någonting liksom, och att den där, jag tänker att den där skulden eller skammen som du beskriver, den finns ju där, men den är också genomsprängd av en väldigt mycket kärlek och någonting som är få förunnat, så att säga. Alltså det är samtidigt en hård bild och värld. Och på samma gång så är det ju i kärleksmeningen privilegierad värld också. Om jag inte har fattat det fel. Ja. Jo, men det... Precis. Och det blir ju en konflikt där. Jag citerade Fredrik Nyberg tidigare idag. Varför är vi inte lyckliga hela tiden? Ja. Helena, vill du säga någonting... Kanske filosofiskt om vad som händer när ni skriver minne. Ja, mycket sen. Ska vi se om det blir filosofiskt. Alltså jag tycker litteraturen har ju förstås en helt uppenbar bärande minnesfunktion. Alltså jag tycker själv att jag har, när jag har skrivit, har tänkt, att när jag har skrivit mer rasistiskt, då har tänkt just på liksom, det man kan göra i skrivandet är ju att insistera exempelvis på att påminna, så att säga, om det som kanske på
ett kulturellt plan är på väg att gå förlorat. Att påminna om att den här förlusten överhuvudtaget existerar och sådär, för att den liksom inte ska gå vidare till sitt sista steg där ingen ens minns att det har skett en förlust. Men på ett personligt plan så har jag absolut, kan jag nog ärligt säga, ingen relation alls till begreppet minne i mitt skrivande. Och det har att göra med att jag har så fruktansvärt dåligt minne faktiskt. Att jag, alltså episodminne, jag kan säga alla Afrikas länder i bokstavsordning för att jag lärde mig dem när jag gick i skolan. Massa decimaler i pi och så. Men jag minns liksom inte vad som har hänt. Jag minns inte min barndom. Jag minns knappt. Jag minns inte vad som hänt. Jag minns liksom ingenting. Och det är ju, gör ju någonting med, och det skriver jag lite grann om i den här boken, att det gör ju någonting med ens jag-uppfattning, tror jag. För att jag älskar ju så att säga också min mamma. Men, men varför jag, det blir ännu mer oklart kanske varför jag gör det. För jag minns ju ingenting av vad hon har gjort. Det gör, alltså jag känner mig ibland väldigt så där upphängd i nuet på grund av det här. Det gör säkert någonting med skrivandet. Jag känner aldrig att jag har kunnat så där gå ner i mitt eget minne för att hämta någon slags material därifrån. Eller så är det det man gör när man skriver hela tiden, men i så fall på ett mycket mer omedvetet plan. Nej, men det var inte filosofiskt, men begreppet minne är nog på ett personligt plan lite främmande inför i relation till skrivandet i alla fall. Jag tänkte på en sak, att hur det kanske yttrar sig också i formen. Alltså att i de här replikskiftena. Alltså att det inte är, alltså att varje, till exempel konstnären säger en sak. Och sen säger konstnären till sak. Och då är det utskrivet att konstnären, alltså att, ja, alltså att det är som att det är också ett nu liksom i det, tänker jag. Mm. Att det sägs. Att det inte är en tråd som liksom hänger kvar. Nej, jag förstår. Förhållelsen i sig, och sen kommer det något nytt. Och sen, jo, jag tror kanske att min varsel blir nytt väster ut lite så. Ja. Vi börjar närma oss slutet på det här samtalet. Kanske är det så att någon sitter med någon fråga som ni vill ställa till varandra här som ni inte har fått säga. Det känns som att du är på väg att säga något, Jonas. Ja. Nej, men jag har en fråga till dig, Helena. Du sa att din fråga har varit så här, finns ömsesidigheten? Har du landat i något? Ja, det gör den. Jag tror det. Mm. Ja. Det är ett mer optimistiskt svar än bokens svar. Okej. Okay. Ja. Mm. Och hur kom det sig att det optimistiska svaret inte hamnade i boken? Jag var fortfarande osäker när jag skrev den. Tack så mycket. Vi kan ju sluta där i osäkerheten, omsorgens osäkerhet. Tusen tack för att vi fick prata omsorg, kärlek, arbete med er. Tack. Tack för att ni lyssnade.